Ja, fotograferande för mig är lite som ett äventyr varje gång man ger sig ut, för man vet ju inte riktigt vad man kommer se, vad som kommer hända. Jag har en teori vad gäller foto, och det är att man lär sig att se mer när man är fotograf. För då lägger man märke till ljusets skiftningar, man kanske ser detaljer eller kontraster eller små saker som man inte skulle lagt märke till annars. Anledningen varför jag började fotografera överhuvudtaget var när jag började dyka och såg den här otroligt vackra världen under ytan. Och då tänkte jag att det här måste jag visa för alla som är ovanför ytan så de också får uppleva det. Så en stor del av naturfotot och upplevelsefoto kan man nog kalla det, handlar om att dela och visa hur vackert det är. Jag tror att den röda tråden i mitt fotograferande handlar om att dela med sig. Dels av naturupplevelser, dels av vackra miljöer. Så min hemliga förhoppning med fotograferandet är att fler människor ska vilja ge sig ut i naturen. För jag tror att människor behöver natur. Jag tror att naturen behöver människorna också. När man är på sådana platser som jag är, antingen högt upp i bergen eller långt ner under vattenytan, så måste man ju lita på att grejerna fungerar. Så de måste vara smidiga och de måste vara extremt tåliga. Anledningen till att jag alltid har med mig den här kameran är att den är väldigt smidig och den är så pass tålig. Så hamnar det en våg över den när jag paddlar kajak så gör inte det någonting. Jag kan fortsätta ha den på kajaken och jag kan stoppa ner kameran i undervattenshuset så fort jag vill börja dyka. Och det är ett väldigt smidigt undervattenshus. Så att det blir inte jobbigt att fridyka med det. För jag fridyker nästan alltid när jag fotar. Och så gillar jag väldigt mycket att den har ett tyst läge. Så man kan vara tyst inför djurlivet. Och då får komma ännu närmare djurlivet. Jag heter Anneli Pompe och jag är professionell äventyrare, vilket innefattar ett antal olika jobb. Jag är också fotograf, så jag har alltid med mig kameran både uppe i bergen och i haven när jag antingen delar upplevelser med andra eller ute på egna äventyr.